Det blev en orolig måndagskväll med våldsamma upplopp i Rinkeby i västra Stockholm. När en polis skulle gripa en person så blev de själva utsatta för stenkastning och avlossade det då flera skott. Och vi ska ha med oss Lars Byström, presstalesperson på Stockholmspolisen på telefon nu. Lars, vad var det egentligen som hände igår kväll? Ja, det stämmer det du sa initialt i alla fall, att vid ett ingripande vid strax efter klockan 8 så blev vår personal då angripna, attackerade av ett antal maskerade personer som då kastade sten mot polispersonalen. Och det föranledde då att polisen kände sig så trängd att man avgav då verkanseld. Felaktigt uppgav vi initialt att det var varningsskott, men verkanseld, och det var ett skott som sköt enligt den rapportering som jag har fått. Mm. Verkanseld, vad innebär det? Ja, vi skiljer på varningsskott och verkanseld. Varningsskott avlossade då för att skrämma, och verkanseld avlossade då för att träffa. Träffades någon person? Nej, vi har gjort kontroller på plats och även ringt runt till de sjukhus som finns, och ingen har i alla fall inkommit med skottskador eller annat som kan på något sätt härledas till det här. Poliserna som var på plats, hur upplevde de situationen? Ja, det är svårt att säga, men jag kan tänka mig om man blir attackerad av ett antal maskerade människor som kastar sten, så är det väl inget som passerar helt obemärkt. En utav poliserna ska ha skadats, eller hur? Ja, en av kollegorna fick en sten som jag förstår på armen. Jag har inget uppdaterat skadeläge på honom eller henne. Mm. Nu har polisen då inlett en förundersökning om våldsamt upplopp och våld mot tjänsteman. Det stämmer, eller hur? Ja, vi har faktiskt tre stycken inrapporterade våldsamma upplopp under kvällen och förnatten. Sedan var det två personer som blev misshandlade. De tog sig själv till sjukhus. Vi har skadegörelse i form av bilar som man har satt i brand. Jag har inget antal. Sedan har man ju även ägnat sig åt annan skadegörelse. Vi har ju fått rapporter om att det har skett viss plundring där ute. Hur går ni vidare nu med förundersökningarna? Ja, det handlar om att vår förhoppning är att man hör av sig till oss och de som har sett eller gjort iakttagelser och hjälper oss den vägen. Och sedan får vi hoppas att vi kan, ja, vi har ju en del eget filmmaterial. Det är ju inte ovanligt att vi själva filmar vid de här tillfällena. Så vi får se vad utredningarna ger framöver. Det har ju varit flera upplopp i det här området senaste, för bara ett par veckor sedan. Hur är det när ni åker ut till den här platsen nu? Har det blivit vanligare med den här typen av våldsamma upplopp? Ja, det är ju bara konstaterat. Vi har ju ett par områden som vi tycker är problematiska, och många gånger är det en utlösande faktor vid sådana tillfällen. Ungefär som det som hände igår, att vi gör ingripanden av olika slag som då föranleder att det dyker upp personer på det här sättet, kastar sten, och igår var de ju även maskerade. Men det innebär ju bara att vi kommer att öka vår polisiära närvaro, för det här är något som är helt oacceptabelt. Mm. De privatpersoner som boende i området som drabbas av det här, bilbränder, affärer som plundras, hur drabbas de mer av det som händer? Ja, det är klart det påverkar den enskilde medborgaren. Och det är ju därför vi på alla sätt och vis försöker se till så att ordning och säkerhet råder i området. Och på vilket sätt gör ni det då? Ja, det är ju som jag sa nu, genom att öka den polisiära närvaron, samt att vi har ett väldigt gott samarbete med det vi kallar de goda krafterna. Det kan ju vara vuxna som är ute och promenerar, det kan vara andra typer av grupperingar som vi ofta tar hjälp av, och vi är jättetacksamma för den biten. Mm. Och den polisiära närvaron är alltså ett nyckelord för er här? Ja, det är väl en av nycklarna. Polisen tror jag inte själv kan komma, vad heter det, ordna till sånt här, utan det krävs ju att vi lite till mans ställer upp och hjälper till och ser till att det blir hyggliga förhållanden. Mm. Att ni använder då av verkanseld igår kväll, hur pass vanligt eller ovanligt är det i de här situationerna? Det skulle jag säga är väldigt ovanligt, och det tyder på att man känner sig väldigt trängd när man blir attackerad av ett antal maskerade människor som kastar sten.
Som jag förstår det så fick Stockholms brandförsvar avvakta innan man kunde åka in för att släcka bränderna, då, de här bilbränderna. Bland annat avvakta i väntan på klartecken från polisen. Hur lång tid tog det innan brandförsvaret kunde åka in för att göra sitt jobb på platsen? Ja, någon tidsaspekter har jag inte, men man kan säga så här, vi har ju tämligen upparbetade rutiner hur vi jobbar med räddningstjänsten vid sådana tillfällen. Och generellt kan man säga, pratar vi rädda liv och hälsa, då går nog både vi och räddningstjänst in omedelbart. Talar vi om en bil som står och brinner på en plats där det inte är någon spridningsrisk, okej, det är jättetråkigt för ägaren, men vid sådana tillfällen kanske man väljer att låta det brinna ut. En sista fråga, Lars Byström, presstalesperson på Stockholmspolisen. De boende i detta område som vaknar upp idag och flera bilar har brunnit, flera affärer har plundrats och det har varit våldsamma upplopp igen i det här området. Vad vill du säga till de boende som drabbas av det här? Ja, vi tycker det är så jäkla tråkigt när sånt här händer. Och vår förhoppning är att vi tillsammans ska hjälpas åt och se till så att det blir allt sånt här inte händer. Vi kommer naturligtvis att ta vårt ansvar och se till att vara på plats. Men vi behöver också hjälp från, som du säger, de vanliga boende i området. Som säkert har en hel del att berätta. Arbetet går vidare idag med förundersökningen, eller hur, Lars Byström? Det stämmer. Tack för att du var med oss på telefon, alltså polisens presstalesperson här i Stockholm. Med mig i studion så har jag Anton Kasurinen som är reporter här på SVT Nyheter. Det var en orolig kväll i Rinkeby igår. Vad vet vi om det som hände? Ja, som sagt då så ska det hela ha börjat med att polisen ville gripa en efterlyst person. Och när de skulle göra det så vid 20-tiden på kvällen så dök de här maskerade personerna upp och började kasta saker mot polisen. Och senare så brändes det också bilar och jag ska säga det också att polisen lyckades ju då ta med den här gripna personen därifrån. Men i slutändan så har vi då alltså en skadad polis som skadade sig i armen och det är en del plundrade bilar och eller plundrade butiker ska jag säga. Och brända bilar och ja, det är förstås det låter ju som att det var en väldigt hotfull situation. Vi hade en frilansfotograf där på platsen som sa att det här ser ut som en krigszon. Ja, så var det alltså ett par timmar eller några timmar i Rinkeby i västra Stockholm igår kväll. Polisen uppgav sen vid midnatt att det återigen var lugnt på platsen. Men alltså flera bilar ska ha satts i brand, flera butiker ska ha plundrats. Och detta började med att polis skulle gripa en person vid tunnelbanan i Rinkeby och blev då utsatta för stenkastning. En polis träffades i armen och när vi pratade med Lars Byström, på presstalesperson på polisen alldeles nyss, så var skadeläget för den här polisen fortfarande oklart. Men det vi vet är att polisen alltså använde sig av verkanseld. Och Anton, som polisen sa här nu, så är det ovanligt att man gör det. Att man alltså skjuter för att träffa, vilket vi ska väl säga i det här fallet man inte gjorde. Precis. Det är ju ingenting som jag, mig veterligen har hänt på väldigt länge i Rinkeby och vi har ju en lokal redaktion där som rapporterar hela tiden från Rinkeby och det är ingenting som jag har kunnat se i deras rapportering på väldigt länge. Nej, ovanligt sa ju även då Lars Byström alltså angående det, men däremot så är det bara senaste tiden så har det varit flera exempel på den här typen av oroligheter i Rinkeby, eller hur? Ja, precis. Det har varit några stökiga veckor här. Det var alltså till exempel fredagen för 2 veckor sedan så attackerades poliser av mellan 20 och 30 personer när de skulle göra en vanlig personkontroll, då, som polisen säger. Det var vår egen Stockholmsredaktion som rapporterade om det här då. Och polisen fick slag och sparkar mot sig och glas och flaskor kastade mot sig. Det var 3 poliser som skadades då. De fick uppsöka sjukvård. Inga allvarliga skador, men de såg förstås extremt, alltså väldigt allvarligt på det här. Och det var 3 personer som greps.
Så förra veckan så var våran Stockholmsredaktion med på ett möte som polisen hade i Rinkeby med ungdomar. Bland annat ungdomar från ett projekt som heter Människan bakom uniformen. Som då handlar om att försöka få ungdomar och poliser att mötas och prata om liksom, och se människan bakom uniformen helt enkelt. Och polisen påpekade då att det var viktigt att lyssna på ungdomarna och höra deras version och att polisen får ge sin version. Mm. Nu så ska vi till Rinkeby och vår reporter Valentina Safieri som finns på plats där. Ja, Valentina, hur är läget i Rinkeby nu på morgonen? Ja, nu på morgonen så är det mycket lugnare om man jämför med måndagskvällen då. Och det polisen har nu fått in är 3 anmälningar. 3 personer skadades i samband med tumultet som var igår kväll. En företagare ska då ha gått ut i det här då, tumultet och försökt försvara eller skydda sin butik och blivit utsatt för våld. Mm. 3 anmälningar sa du. Det är alltså en anmälan, den här butiksinnehavaren. Vilka mer anmälningar har gjorts? Polisen har inte berättat exakt vad det står i de här anmälningarna då, men det är tydligen 3 personer som skadades, fick motta slag och sparkar och sen så fick de uppsöka sjukvård.